It's A. Tänk dig inte sådana anime, fast det finns sådana anime. Va? Du sitter... Palazzo rampa liksom. Han är så jävla död, han är så död! Oh fuck, I give you M4. Do you want AWP? Please give me AWP. Knife, knife. He can't also do that. Are you Anakin Mace Windu? Yeah. Neger! Oh, ramp, ramp. Oh. Holy dog damn! Den kan ha skadat bara så. Men vet du, han är så the backup plan. Han fick ingenting. Va? Jag har aldrig sett det där. Du har aldrig.